Men hallå! Där! Det här är Hassanutten tillbaka med ny Hate Monday. Och som du ser så är det ett litet kort sniper gameplay. När jag skjuter lite folk, tar upp en MP7 så småningom och tar ett nytt vapen. M27 vad fan den heter, så skjuter och pangar och allting bara sprängs. Helt galet gameplay, ganska kort dock, men ja. Vem bryr sig om det egentligen? Det är dags att bli negativ! Jag är ganska aktiv på den svenska communityn. Jag brukar söka kod på svenska, Black Ops 2 på svenska, eller helt enkelt den svenska communityn på sökfältet på YouTube och sen filtrerar den senaste veckan. Så jag ser nästan allting som kommer ut. Och lite då och då så passar jag på att söka också Hassanutten och gör samma sak där. Och då fick jag se den här videon den här veckan. Eller förra veckan. I alla fall. Titta. Hey y'all! It's Big Fat Reverend Bird here again! And I'm here today to show y'all how I clog my arteries with ooey gooey deliciousness! Japp. Du tittar riktigt noga så ser ni att PewDiePie är taggad i den här videon och Hasselnutten. Varför är vi taggade på samma video? I don't know. Det enda saken jag vet är att jag är en riktigt PewDiePie-kopia. Allting PewDiePie gör tar jag och gör. Snor helt enkelt allting PewDiePie gör. Det är liksom det. Det är precis som Felix skriver. PewDieNutten! How's it going, bros? My name is PewDieNutten! Brofist! Det känns som att man alltid blir jämförd med det som är störst i samma sak som man själv håller på med. Ett jävligt gott exempel är World of Warcraft, som är ett MMO-spel som har fortfarande flera miljoner spelare och det absolut största MMO-spelet fortfarande, tror jag. Och varje gång det kommer ut ett nytt MMO-spel så jämförs det alltid med World of Warcraft, liksom. World of Warcraft har många mer klasser! Alltså, när World of Warcraft släpptes så hade det faktiskt bara 2 raids. Och det här spelet har faktiskt 4, så att man kan inte riktigt jämföra det så. World of Warcraft har fler subscribers! Liksom alltid World of Warcraft och ett nytt MMO. Det är så jävla töntigt. Varför ska det vara så? Samma sak gäller FPS. När det kommer ett spel ska det alltid liksom... Ja, det är ju ganska likt COD, men det har inte lika bra vapen liksom. Ja, det är liksom ett COD-kopia. Alltid COD som är mätstocken. Liksom det standard FPS:et är COD. Tror du verkligen liksom de som gör spel tittar på Call of Duty och bara... Okej, grabbar, vi måste efterlikna detta. Det måste vara bättre än COD, grabbar. Om det inte är bättre än COD kan vi inte släppa det. För COD är liksom standardvärdet på ett bra FPS-spel nu. Så jävla fult, alltså kom igen, skärp er. Samma sak gäller PewDiePie. Bara för man har facecam och spelar skräckspel och blir lite rädd lite då och då, så betyder det fan inte att man har slott varenda sak man någonsin gjort från PewDiePie. Vad fan, det blir så jävla pissed. Och snälla, håll käften. Alltså Hassanutten, nu tycker jag du låter lite som Robbas faktiskt. Alltså, tar du allting för Robbas eller? Alltså Robbas är mycket bättre än dig, Hassanutten. Vem försöker du vara? Försöker du härma Robbas eller? Ja, men hallå allihopa, det här är Hassanutten. Välkommen till Hate Monday, det är dags att bli negativ! Det där är faktiskt tapeslåt! Du kan inte bara ta tapeslåt sådär! Tapes! What's up dogs? Tapes here! Thanks to the fate! Nej, jag tror vi är eniga om att vi kan hålla på så här hela natten. Men det är ingen som orkar göra det, utan den här Hate Monday går mot sitt slut. Jag tyckte det var jävligt kul att spela in och jag har lagt in lite extra krut på den här faktiskt. Och några av de här gångerna kunde jag knappt hålla mig för skratt. Så om ni verkligen tyckte om den här videon, glöm inte lämna en like. För det syns verkligen om ni tycker om den eller inte. Och ja, glöm inte det helt enkelt. Jag är förmodligen i Berlin nu, eller jag vet att jag är i Berlin. Så jag slängde in den här videoplaneraren och ni får ha en fortsatt trevlig vecka. Och as always, have a nice day. Puss på naveln. Hej!